Den här funky, jag måste köpa den här väskan istället för att ha en personality bag, har jag använt twice. Oh, cutie, little owl. Det här är 2012 Tumblr. Vi lever i 2020, guys. Where's Waldo but pastel? Den här kan jag donera till en pensionär. Köp hund, kalla den fläskläpp. Fläskläpp, kom! Så här tips vi.